2, upp till höger 2 minus, upp 40, höger 6 över krön, till vänster 4, höger 5 minus, pass upp, vänster 3 över krön, ner höger 2, sten in, 30, höger 5, vänster 2 plus över krön, höger 4 plus över krön, vänster 3, höger 4, i vänster 4, till höger 5, 50 krön, omgående vänster 2, smål. Till höger 4, till vänster 4, plus över grön, höger 4, minus över liten grön, höger 2. Vänster 5, nyper 2, trångt, höger 5, minus. Till vänster 4, till höger 2, 30. Vänster 3, till höger 4, plus lång, nyper 2, före lada. Vänster 6, krön, höger 4 plus, vänster 2, höger 2 minus varningsten inför 30, vänster 3 över krön 50, vänster 3 plus, höger 4 minus 30, vänster 2 minus över krön halvlång omgående höger 2. 62 krön i vänster 3 minus, ner öppnar till vänster 2 plus nyper, omgående öppen höger 1. Här håller du öppen höger 1. Öppnar krön vänster 3 minus, nyper minus, till krön i vänster 2 minus 30. Höger 3 halvlång nyper, omgående vänster 3. 40, vänster 3 minus 40, höger 4 minus, förbi mål 60. Ja, jävla sträckor.